Det är i alla fall Merke Karlsson som lägger straffen. Jag blev lite osäker här, Fredrik. Jag ska kolla upp det snabbt. Merke Karlsson mot Riksman. Merke Karlsson, vilken straff! Ja, riktigt läckert. Det verkar vara någon lyxig modell. David Rumbad brukar också lägga in öppet mål. Så. Ja. Väldigt snyggt. Ja, han är ju uppe och köper en korv med bröd där, Riksman.